Men du säger att det är inga begränsningar i utformningen av stödet, utan ni känner att ni kan utforma precis utifrån helt, vad som... Absolut, ja. Helt och hållet. Ja. Och vi har all möjlighet att lyssna in. Vi behöver inte ha begränsningar vad vi vill höra. Vi kan vara helt fria från det vi egentligen vill höra. Det hade varit enkelt för oss att säga att det behövs gitarr i Holmnäs. Ja, det hade varit enkelt. Ja. För både gitarrlärare och gitarrer finns ju. Mm. Men nu tog vi det obekväma och bekräftade liksom att det är dans man frågar efter. Då får vi försöka fixa det. Upplever du att det är för hård styrning, eller känner du att ni faktiskt har möjlighet att utnyttja resurserna utifrån det som är bäst lämpligt i Uppsala? Alltså jag har inte upplevt att det har funnits, det kanske har funnits en förväntan att vi ska kunna använda en del av det här till just satsa på breda verksamheten och nya målgrupper. Men det är ju ingenting som går emot vad vi har tänkt oss i övrigt och vad vi vill göra. Va? För att det är ju precis det som vi behöver göra. Alltså. Till Roland, du pratar om att de sänkta skatter ska lösa situationen för kulturen. Sänkta skatter kommer aldrig ge några fler kulturskolor. Du vill höja lönerna, säger du. Vad ska finansiera lönerna när ni samtidigt propagerar för sänkta skatter? Okej, sen sist till Per Lodenius. Mm. På Per Lodenius låter det som att men det är någon sorts dragspel här. Antingen direkta bidrag eller generella bidrag. Att regeringen nu gör på det ena sättet och Centerpartiet skulle kanske göra på det andra sättet. Nej, faktum är det. Centerpartiet plockar inte bara bort de 100 miljoner kronor som riktas direkt till kulturskolorna. Centerpartiet är också det partiet som skär ner mest på kultursamverkansmodellen. Så Centerpartiet är i alla fall konsekvent. Man skär till kulturen i båda delar. Okej. Vad har ni lärt er av varandra? Ja, eftersom det verkar som du ibland ingår i panelen, så måste jag säga att vi har två miljöpartister här. Vi har inte en moderator. Vi har två miljöpartister. Jag är inte miljöpartist. Ja. Men det kan vara en härskarteknik från din sida. Sätt, ja, men jag säger, du frågar vad jag har lärt mig. Och det är en del i detta.